I studion nu arbetsmarknadsminister Hillevi Engström och dessutom Ylva Johansson, Socialdemokraternas arbetsmarknadspolitiska talesperson. Välkomna hit båda två. Tack. Vad säger du om de aktiviteter som arbetssökande har hållit på med, till exempel virkning, film, popcorn? Att det är oerhört provocerande och att det är oacceptabelt. För det här handlar om skattebetalarnas pengar och det ska gå till att hjälpa arbetssökande att hitta jobb. Så det är förstås fullständigt oacceptabelt. Jag blir väldigt upprörd när jag ser det här och jag kommer att vidta kraftfulla åtgärder. För att i det här fallet så har ju Arbetsförmedlingen helt uppenbart misslyckats, skulle jag vilja säga, i sin kontroll. Varför har det blivit så här då? Ja, det får vi ha en dialog med Arbetsförmedlingen om. Men uppenbarligen har man missat i kompetensen. Man har alltså inte klarat av den här frågan. Och det här är ju väldigt viktigt och väldigt allvarligt. Så att jag kommer nu, och jag har redan haft kontakt med Arbetsförmedlingens såväl ledning som styrelse. Och jag har krävt nu en återrapport där de kommer komma tillbaka till mig och se hur ska man se till att det här inte upprepas. För det är ju alldeles uppenbart så att vi ska inte, och Arbetsförmedlingen varken ska eller får, ha avtal med oseriösa företag. Det ska inte få förekomma. Så att det här är någonting som jag blir djupt upprörd över. Inte acceptabelt. Hur reagerar du på det som Hillevi Engström säger? Ja, det är bra om regeringen gör någonting, men det här är ju bara ett i raden av misslyckanden i regeringens arbetsmarknadspolitik. Vi har ju sett flera exempel. Människor som behandlas nedlåtande, som inte överhuvudtaget blir tagna på allvar eller får hjälp att söka arbete. Oseriösa företag som skojarföretag inom fas 3, inom jobbcoacherna. Och det här är ett resultat av regeringens medvetna politik. Man ville ju göra arbetsmarknadspolitiken till en ideologisk lekstuga där det skulle bli mer av marknad och privata jobbcoacher. Och man har uppenbarligen inte haft någon koll. Och det värsta av allt, det leder ju inte till arbete. Arbetslösheten ökar ju nu varje dag. Men ni är också positiva till privata aktörer. Vad är skillnaden? Det är en stor skillnad. Därför att vi tycker att man ska samarbeta med de aktörer där man ser att det leder till jobb. Där man lyckas med sitt uppdrag. Den här regeringen har av ideologiska skäl velat lägga ut så mycket som möjligt på privata jobbcoacher och skapa en marknad. Där man lite skämtsamt sagt att ja, man får i alla fall få jobb som jobbcoach istället för att satsa på det som faktiskt leder till jobb. Och det här är den stora skillnaden. Ska man skyffla runt människor mellan olika åtgärder? Eller ska man ha ett fokus på att det ska leda till arbete? Och de åtgärder och de aktörer som kan bidra till att människor kommer till jobb och gör det bättre än Arbetsförmedlingen, bra. De ska vi samarbeta mer med. De som inte gör det, de ska bort. Hillevi Engström. Ja, men låt mig vara väldigt tydlig. Socialdemokraterna vill också ha kompletterande aktörer. För mig är det väldigt viktigt att det är kvalitet i allt det som vi erbjuder arbetssökande. Och det ska ju leda till arbete och ingenting annat. Och jag betyder vara väldigt det att vissa tydlig. Företag ska bort? Jag kan säga att de som fuskar, de ska definitivt bort. Och regeringen har alldeles nyligen också tillsatt en särskild fuskutredning för att se över, förekommer det fusk i arbetsmarknadspolitiken så ska det inte få förekomma. Sen har vi haft en kris som har gjort att väldigt många har blivit arbetslösa. Många har fått hjälp från seriösa företag, men tyvärr så har det kommit in en del aktörer som inte har gjort, inte fullföljt de avtal som finns. Och det är oerhört allvarligt. De ska vi inte ha kontakt med helt enkelt. De oseriösa företagen ska bort. Arbetsförmedlingen ska göra en ordentlig granskning. Ja, inte det bra? Fullkomligt självklart så borde det ha varit redan från början. Men det här är bara ett i leden, i raden av olika misslyckanden. Det är ju så här att medan vi står här så är det varannan timme, dygnet runt, året runt, kommer en människa till ut i fas 3 som är ett kapitalt misslyckande. Och regeringen har haft ett mönster hela tiden av att skylla på andra länder, skylla på myndigheter, skylla på oseriösa aktörer. Det, det kanske är dags att börja ta lite eget ansvar. Vi kan ju se att vi är inne i 50 år på en allvarlig kris, en allvarligaste på 80 år. Och vi har lyckats, Ylva Johansson, vi har lyckats upprätthålla sysselsättningen. Vi har till och med ökat sysselsättningen. Och det där är väldigt viktigt, vi har minskat utanförskapet. Så att även om inte alla reformer har varit helt perfekta och det förekommer fusk, som jag tar väldigt starkt avstånd från, så har vi ändå haft en bättre utveckling än alla jämförbara länder i Europa. Hade vi kunnat jämföra oss med dem, Ylva Johansson, då hade vi haft en sysselsättning som varit betydligt lägre. Låt Ylva Johansson svara. Ja, vi har en ungdomsarbetslöshet i Sverige som är högre än genomsnittet i EU. Det är 11 länder i EU som har en arbetslöshet som är lägre eller väsentligt lägre än Sverige. Vi hade goda förutsättningar. Vi borde ha kunnat klara jobben. Problemet är att ni har inte prioriterat jobben. Ni har ägnat er åt andra frågor. Jag måste fråga dig, Hillevi Engström. Ni har betalat 5 miljarder till de här bolagen. Och det är först nu när vi gör den här granskningen som ni och Arbetsförmedlingen reagerar. Vad säger du om det?
Ja, återigen, att Arbetsförmedlingen har misslyckats i kontrollen. Men det är väldigt... ni som är ansvariga för reformen. Ja, definitivt. Men det är väldigt många företag. Låt mig säga det, att många sköter sig också bra. Det är de som Arbetsförmedlingen ska ha avtal med och inga andra. Man har misslyckats och jag är väldigt besviken på den situation som råder. Och därför kommer jag också kräva kraftfulla insatser. För det är uppenbarligen så. Vad betyder det, kraftfulla insatser? Ja, det innebär att de kommer att återrapportera med hur ska man gå vidare. Och så får vi titta på det tillsammans och se om det duger. Det är en viktig sak också, det är att ha kontakt med de arbetssökande även om de är hos en privat jobbcoach och se hur går det här och följa upp och prata med människor. Mm. Men när jag lyssnar på dig så låter det som att du är väldigt kritisk till Arbetsförmedlingen. Har du fortfarande förtroende för Arbetsförmedlingens ledning, generaldirektören? Jag kan säga så här, att jag är väldigt besviken på att man inte klarat av kontrollerna bättre. Och jag hoppas nu att de kommer återkomma med kraftfulla åtgärder som gör att det här inte får förekomma i framtiden. Men har du förtroende för generaldirektören? Regeringen har förtroende för de generaldirektörer som finns, så är det. Men får jag bara säga, det är klart att det är självklart att man ska ha bra kontroller, men det måste väl ändå vara så att det ska leda till jobb. Alltså arbetslösheten ökar ju dag för dag. Även med bättre kontroller så har ju eran arbetsmarknadspolitik misslyckats. Vi går ju en utveckling som blir allt värre och allt fler människor hamnar i långvarig arbetslöshet. Vet du vad, vi måste faktiskt bryta där. Debatten lär fortsätta. Tack båda två för att ni kom hit och debatterade ikväll. Tack så mycket.